Hej, det är därför jag visar dig om hur jag vaskar mina buster och mina beautyblendare. Så om tid finner det trådligt vi att veta akkurat hur de ska göra, så är bara att fylla vi. Först så börjar vi att göra blandning till busterna, och det är så vanlig handsåpa från Chemelux, den goda uppvaskningssåpan. Och i här kör jag center av smälta koksolja. Till lika mycket kaffeolja du kör i, bara att det är onkel slä olja och äntligen inte köra för nekv i. Och så kör jag 1-2 droppar av alkoholgelé ner i, och det är bara för att göra det mer hygienist och att det dräper alla bakterier och för att tror att alkohol torskar det ölen, så det öliga området, och hvis det köra något som häver alkohol i sig eller häver desinfekterande även i sig, så det öliga området det kör inte olja i, så det inte upptorskar bostnar, och äntligen för negativt så toppnar det boster aldrig. Det som jag så gör är lukka bosterna vata, och så dipper jag bosterna ner i blandingarna, och så tar jag så och smäller det runt ner i handflatene och till lunch och arbetar in. Äntligen så trösta för hasch ner och så att hårene blir skött eller något. Bara sörk för att tid arbetar och till lunch, och så håller att allt är för ur, så äntligen bara dippa det i en förträtt och efter arbetar in i handflatene, och så skålar det denna. Ta du så Leo vi att vaska bosterna, så bara kruscht handflatna eller kruscht runt om hårene av bosterna, så att ut vätan för ur eller det mesta som det inte drippar, och så där snön täcker så där att tottna. Så äntligen att det var torskarna, så skulle tid röna att forma bosterna så läs som hon var från man undan till att så tottnar hon. Det är inte nejot, men det hjälper öliga väl så att det är en luft i mitten hårene av bosterna. Och då det så här var just det, så är det bara att köra då av en vannrätta linje eller vannrätta överflate, och så köra det ut av kanten. Om inte så är det bättre om det har också att hänga där i, så att hårene vända neråt, alltså bosterna vända neråt. Beautyblendaren, här kör jag nästan akkurat som med blandning i. Jag kör uppvaskningssåpa i, och så blandar jag pickade center av koksolja eller onkelolja, och det ska vara nekv minne än i till bosterna, att jag har inte något hår för att blöjgöra. Det är bara så att det inte torskas upp av alkoholdesinfekterande ämnen som jag kör i. Och det samma gör jag är skål jag gör först beautyblendaren helt vatan, så att han blir då så stor i stöd, så som man är överallt att brukar han. Och så kör då han ner i blandingarna, och så efter arbetar vi att massera han späckliga, äntligen inte för hasch, och passa på att nekna för ner i, till att det kunde lättare få hål i sig av till att det är så sensitiva. Så äntligen bara vara värren och massera det späckliga. Och jag vet att det är öliga som har troplagar vi har fått ur en bestämt öke. Det som är bruksområdet till området som är att jag vaskar kvoss är för jag brukt han. Jag vaskar allra helst kvarje affär att det kan sätta sig närmare, och hvis det blir vi att arbeta sig in i beautyblendaren, så är det ordentligt kompakt, och det kan komma bakterier i och annat. Ta så lever vi det, så skålar det han väl och välja så onken såpa kommer ur, intill onken skumar ta du kruscha långt. Och tar allt så är ett såpan för en ur, så är det bara att kruscha alla vatten ur som du fast, och så bara lät han tappna. Så är det klart till nästa färd, ta och du ska sminka omkron eller ta självon vi ordentliga regnon och läckron boston. Så jag hoppas att det funnit hekta jobbande upp på omkromata, så är det så. Tack för det, Safi. Och gå ett nytt till att som skulle upp i rönder och ha läsfärg.